Lektion 1. Skaffa en ny telefon. Hej Anna, min telefon fungerar och jag tror att jag behöver en ny. Vad sägs om dig? Funderar du på att skaffa en ny telefon? Hallå där. Roligt att du nämner det. Jag har också funderat på att skaffa en ny telefon. Min börjar bli lite föråldrad. Jag förstår. Tekniken går så snabbt nu för tiden och det är lätt att hamna på efterkälken. Vilka funktioner letar du efter i en ny telefon? Jag är definitivt intresserad av en telefon med en bra kamera. Jag gillar att ta bilder, så en högkvalitativ kamera är ett måste för mig. Jag håller med om att en bra kamera är viktigt. Jag letar också efter en telefon med större skärmstorlek för bättre synlighet och mediekonsumtion. Det är en bra poäng. En större skärm kan förbättra den övergripande multimediaupplevelsen. Batteritiden är en annan viktig faktor för mig. Jag behöver en telefon som kan hålla hela dagen utan att ständigt behöva laddas. Absolut. Att ha ett långvarigt batteri är bekvämt och säkerställer att vi kan hålla kontakten när vi är på språng. Jag har också undersökt telefoner med snabbare processorer. Smidig prestanda och multitaskingfunktioner är viktiga för mig. Jag förstår helt. En snabb processor kan göra en betydande skillnad i den totala användarupplevelsen och produktiviteten. Lutar du dig mot något specifikt varumärke eller operativsystem? Jag har använt Android ett tag, så jag är mer bekväm med det. Men jag är öppen för att utforska andra alternativ också. Jag har mest använt iOS-enheter, men jag är öppen för att överväga Android också. Det är bra att ha ett öppet sinne och utforska alla möjligheter. Definitivt. Det är viktigt att hitta en telefon som passar våra individuella behov och preferenser. Har du tänkt på vilken lagringskapacitet du vill ha i din nya telefon? Ja, lagring är avgörande. Jag brukar lagra många foton och videor, så jag letar efter en telefon med gott om lagringsutrymme. Det är vettigt. Att ha tillräckligt med lagringsutrymme säkerställer att vi inte ständigt behöver ta bort filer eller oroa oss för att få slut på utrymme. Håller med. Det är alltid bättre att ha mer lagringsutrymme än vi tror att vi kommer att behöva. Slutligen, har du en budget i åtanke för din nya telefon? Ja, budgeten är viktig. Jag har en grov uppfattning om hur mycket jag är villig att spendera, men jag överväger också telefonens långsiktiga värde och hållbarhet. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är viktigt att hitta en balans mellan budget och kvalitet. Absolut. Vi vill se till att vi får det bästa värdet för våra pengar. Väl, det verkar som om vi båda är på jakt efter nya telefoner. Låt oss fortsätta vår forskning och dela med oss av alla intressanta fynd vi stöter på. Låter som en plan, John. Det är alltid bra att utbyta information och åsikter när du gör ett så viktigt köp. Jag håller med, Anna. Låt oss hålla varandra uppdaterade. Lycka till med din sökning och jag hoppas att du hittar den perfekta telefonen. Lektion 2. Välja en festklänning. Hej Anna, jag letar efter en klänning till en kommande fest. Vad sägs om den här? Vad tycker du? Hej, den klänningen ser fantastisk ut.
Färgen och designen är perfekt för en fest. Det skulle definitivt få dig att sticka ut. Jag är glad att du gillar det. Har du några förslag på tillbehör som passar till den här klänningen? Vad sägs om ett statement-halsband och några matchande örhängen? De skulle lägga till en touch av elegans och komplettera klänningen vackert. Det låter bra. Jag ska definitivt leta efter några statement-smycken för att komplettera looken. Vad sägs om skor? Några rekommendationer? Jag tror att ett par bandklackar eller stilettos skulle passa bra till den här klänningen. De skulle lägga till en touch av sofistikering och förlänga benen. Bra idé. Jag ska hålla utkik efter bandklackar som matchar klänningen. Vad tycker du om längden på klänningen? Är det lämpligt för tillfället? Jag tycker att längden är perfekt. Det är inte för kort eller för långt, och det faller på en smickrande punkt. Det är definitivt lämpligt för en fest. Det är en lättnad. Jag vill se till att jag är klädd på rätt sätt samtidigt som jag ser snygg ut. Vad sägs om passformen? Ser det ut som om det skulle smickra min figur? Absolut. Klänningen verkar ha en skräddarsydd passform som accentuerar dina kurvor. Det ser ut som att det skulle smickra din figur vackert. Tack för din input, Anna. Dina råd är alltid till hjälp när det gäller modeval. Jag uppskattar det. Du är välkommen, John. Jag är alltid glad att hjälpa till. Moden är ett roligt sätt att uttrycka oss, och jag tycker om att diskutera det med dig. Jag håller med. Det är fantastiskt att ha någon att studsa idéer från och få en andra åsikt. Det gör shopping mycket roligare. Definitivt. Shopping är roligare när vi kan dela vår spänning och åsikter med någon annan. Förresten, behöver du hjälp med att hitta en klänning till festen också? Jag skulle vara glad att ge några förslag. Det är väldigt snällt av dig, John. Jag har inte börjat leta än, men jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver hjälp. Tack! Du är välkommen, Anna. Känn dig fri att fråga när som helst. Jag hjälper dig gärna med att hitta den perfekta klänningen. Jag uppskattar det, John. Jag är säker på att vi båda hittar fantastiska klänningar och har en fantastisk tid på festen. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss njuta av processen och se till att vi känner oss trygga och snygga i våra utvalda kläder. Absolut, John. Här är för att hitta de perfekta festklänningarna och skapa varaktiga minnen vid evenemanget. Skål för det, Anna. Låt oss göra det till en kväll att minnas. Lektion 3. Hyra en bil för en dag. Hej Anna, jag funderar på att hyra en bil för en dag. Det beror på vilken typ av bil du väljer, eller hur? Hej! Ja, den typ av bil du väljer kommer att avgöra hyrespriset och tillgängligheten. Vilken typ av bil letar du efter? Jag överväger en kompakt bil för dess bränsleeffektivitet och enkel parkering. Vad är dina tankar om det? En kompakt bil är ett praktiskt val, särskilt om du ska köra i staden. Det är lättare att manövrera och parkera i trånga utrymmen. Det är sant. Dessutom skulle det vara mer kostnadseffektivt när det gäller bränsleförbrukning.
Har du några rekommendationer för biluthyrningsföretag? Jag har hört bra saker om några företag, som Avning och Enterprise. De erbjuder ett brett utbud av bilar och har bekväma upphämtningsplatser. Tack för förslagen. Jag ska kolla in dem och jämföra priser. Finns det några extra avgifter eller krav jag bör vara medveten om? Vissa uthyrningsföretag kan ta ut extra avgifter för försäkringsskydd eller extra tjänster som GPS-navigering eller barnstolar. Det är viktigt att läsa villkoren noggrant. Jag kommer definitivt att titta på dessa detaljer innan jag gör en bokning. Säkerhet är också en prioritet. Kommer hyrbilar med försäkringsskydd? De flesta hyrbilar har grundläggande försäkringsskydd inkluderat, men det är en bra idé att kontakta uthyrningsföretaget för att förstå omfattningen av täckningen. Jag ska se till att klargöra det. Nu när det gäller varaktigheten funderar jag på att hyra bilen för en hel dag. Är det den normala hyresperioden? Ja, att hyra bilen för en hel dag är i allmänhet den vanliga hyresperioden. Vissa företag kan dock erbjuda timme- eller halvdagspriser också. Jag förstår. En heldagshyra bör ge mig tillräckligt med tid att köra mina ärenden och returnera bilen i slutet av dagen. Finns det en gräns för körsträcka? Uthyrningsföretag har vanligtvis en körsträcka för varje hyresperiod. Om du överskrider gränsen kan du debiteras en extra avgift per mil. Det är viktigt att klargöra det i förväg. Bra att veta. Jag kommer att fråga om körsträckan för att säkerställa att den överensstämmer med min planerade användning. Behöver hyrbilar tankas innan de returneras? Ja, hyrbilar är vanligtvis försedda med en full tank med bensin och du förväntas returnera dem med en full tank också. Annars kan du debiteras för tankning. Jag ska se till att fylla på tanken innan jag lämnar tillbaka bilen. Det är bättre att undvika extra avgifter. Tack för all användbar information, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Att hyra en bil kan vara ett bekvämt alternativ, särskilt för en dag med ärenden eller utforskande. Absolut. Det ger flexibilitet och sparar oss från att förlita oss på kollektivtrafik. Jag uppskattar din vägledning under hela processen. Det är ett nöje, John. Jag är alltid här för att hjälpa. Jag hoppas att du har en smidig upplevelse att hyra bilen och att den uppfyller dina behov väl. Tack, Anna. Jag ska hålla er uppdaterade om hur det går. Här är en framgångsrik biluthyrning och en produktiv dag framöver. Lektion 4. Utforska staden. Hej Anna, har du någonsin utforskat vår stad? Hej John. Ja, jag har. Det finns så många intressanta platser att besöka. Har du varit på någon? Ja, jag har varit på det lokala museet. Det är fantastiskt. De har ett brett utbud av utställningar. Det låter fascinerande. Hur mycket kostar det att besöka? Väl, det är faktiskt gratis för våra gäster. Det finns ingen extra avgift för att komma in. Det är jättebra. Jag älskar när saker och ting är gratis. Vilka andra attraktioner rekommenderar du? De botaniska trädgårdarna är definitivt värda ett besök.
Blommorna där är fantastiska. Åh, jag älskar blommor. Ligger de nära museet? Nej, de är i en annan del av staden. Men oroa dig inte, det är lätt att ta sig dit med kollektivtrafik. Det är bekvämt. Finns det en buss eller tunnelbanestation i närheten? Ja, båda alternativen är tillgängliga. Busshållplatsen ligger tvärs över gatan från museet och tunnelbanestationen ligger bara några kvarter bort. Perfekt. Jag ska se till att planera en resa dit snart. Finns det några andra måste se-platser? Absolut. Den lokala parken är en populär plats, särskilt under helgerna. Människor samlas ofta där för picknick och utomhusaktiviteter. Det låter härligt. Jag tycker om att spendera tid utomhus. Är det långt från museet och den botaniska trädgården? Nej, det är faktiskt ganska nära. Det är inom gångavstånd från båda ställena. Det är fantastiskt. Jag kommer definitivt att lägga till parken i min resplan. Tack för rekommendationerna, John. Du är välkommen, Anna. Jag är säker på att du kommer att ha en fantastisk tid att utforska vår stad. Låt mig veta om du behöver fler förslag. Lektion 5. Shoppingtur. Hej Anna. Jag hittade några bra erbjudanden på köpcentret idag. Hej John. Det är fantastiskt. Vad hittade du? Jag köpte ett par nya skor och en snygg jacka. De var till försäljning. Åh, låter bra. Jag har tänkt uppdatera min garderob också. Vilken butik gick du till? Jag gick till varuhuset på Main Street. De har ett brett urval. Jag tar dem. Hur mycket spenderade du på dina inköp? Skorna kostade $50 och jackan $80. Det var en bra affär. Det är inte dåligt alls. Accepterar de kreditkort i butiken? Ja, det gör de. Du kan betala med alla större kreditkort eller till och med använda kontanter. Det är bekvämt. Jag föredrar vanligtvis att använda mitt kreditkort för inköp. Det är definitivt lättare. Dessutom kan du tjäna belöningspoäng på ditt kort. Det är en bra poäng. Jag älskar att få belöningar för mina shoppingturer. Det är en win-win situation. Du får nya kläder och tjänar belöningar samtidigt. Absolut. Jag är glad att kolla in butiken. Är det långt härifrån? Nej, det är bara en kort bilresa bort. Vi kan gå tillsammans om du vill. Det skulle vara kul. Att shoppa med en vän är alltid roligare. Jag håller med. Vi kan ge varandra moderåd och hjälpa till med beslutsfattandet. Det låter som en plan. Låt oss ställa in ett datum och tid för att shoppa tillsammans. Perfekt. Jag ser fram emot det. Vi kommer att ha en fantastisk tid att utforska butiken. Lektion 6. Fördelar på arbetsplatsen. Hej Anna. Har du någonsin tänkt på våra anställningsförmåner här?
Hej John. Egentligen var jag bara nyfiken på det. Tycker du att vi har bra personalförmåner här? Definitivt. Vi har sjukförsäkring som täcker sjukvårdskostnader. Det är jättebra. Det är viktigt att ha hälsoskydd för oväntade situationer. Absolut. Det ger oss sinnesfrid att veta att vår hälsa tas om hand. Finns det några andra fördelar som vi kan njuta av? Ja, vi har också en pensionsplan. Vi kan bidra med en del av vår lön och företaget matchar den. Det är fantastiskt. Det är viktigt att planera för framtiden och ha ekonomisk trygghet. Jag kunde inte hålla med mer. Det är lugnande att veta att vi bygger ett boägg för pension. Finns det några extra förmåner eller bonusar som vi får? Ja, vi har årliga prestationsbonusar baserade på våra prestationer. Det är ett extra incitament att arbeta hårt. Det är motiverande. Det uppmuntrar oss att sträva efter excellens i vårt arbete. Absolut. Det är alltid trevligt att bli uppmärksammad och belönad för våra ansträngningar. Jag hörde att vissa företag erbjuder flexibla arbetstider eller alternativ för arbete hemifrån. Har vi dessa? Ja, det gör vi. Vi har flexibla arbetstider och under vissa omständigheter kan vi arbeta hemifrån. Det är fantastiskt. Det möjliggör en bättre balans mellan arbete och privatliv och ökar produktiviteten. Definitivt. Det är viktigt att ha en hälsosam arbetsmiljö som främjar välbefinnande. Jag är tacksam för dessa fördelar. Det visar att vårt företag värdesätter sina anställda. Absolut. Det är en av anledningarna till att vår arbetsplats är så positiv och stödjande. Jag kunde inte hålla med mer. Det är fantastiskt att vara en del av ett företag som bryr sig om sina anställdas välfärd. Kul att du känner så, Anna. Våra personalförmåner gör skillnad i våra liv. Det gör de verkligen. John. Det är en påminnelse om hur lyckligt lottade vi är att jobba här. Absolut. Låt oss få ut det mesta av dessa fördelar och fortsätta att utmärka oss i vårt arbete. Lektion 7. Utforska den natursköna vägen. Hej Anna. Har du någonsin tagit den natursköna vägen till jobbet? Hej John. Nej, jag brukar ta huvudvägen. Vad är så speciellt med den natursköna vägen? Tja, det erbjuder vacker utsikt över landsbygden och undviker den tunga trafiken. Det låter lockande. Tar det längre tid att nå destinationen? Inte nödvändigtvis. Ibland går det ännu snabbare eftersom det finns färre bilar på den natursköna vägen. Det är intressant. Jag kommer att överväga att prova. Är det lätt att navigera? Ja, anvisningarna är enkla. Du följer bara skyltarna för den natursköna vägen. Det är bekvämt. Jag gillar när saker är lätta att följa, särskilt under min morgonpendling. Det är en uppfriskande förändring av landskapet. Du får njuta av naturens skönhet innan du börjar dagen.
Jag kan föreställa mig hur avslappnande det måste vara. Det är ett bra sätt att minska stress. Absolut. Den natursköna vägen ger en känsla av lugn och ro. Finns det några specifika sevärdheter eller attraktioner längs vägen? Ja, det finns en charmig liten stad med ett pittoreskt café. Det är en perfekt plats för en kaffeps. Det låter förtjusande. Jag älskar att upptäcka nya platser att koppla av och varva ner. Plus, att ta den natursköna vägen ger mer flexibilitet i ditt schema. Det är en bestämd fördel. Jag värdesätter flexibilitet, särskilt i min dagliga rutin. Du kan njuta av resan och ta din tid. Det finns ingen brådska att komma till din destination. Det är en bra poäng. Ibland är det skönt att sakta ner och uppskatta de små sakerna. Absolut. Livet handlar om resan, inte bara destinationen. Jag kunde inte hålla mig mer, John. Jag börjar införliva den natursköna vägen i min pendling. Det är underbart, Anna. Jag är säker på att du kommer att njuta av taktförändringen och den vackra utsikten. Tack för att du föreslog det, John. Jag ser fram emot att utforska den natursköna vägen. Du är välkommen, Anna. Säkra resor och njut av resan. Lektion 8. Utforska alternativ. Hej Anna. Jag har funderat på olika kuddar nyligen. Vad sägs om dig? Hej John. Ja, jag har funderat på det också. Det finns så många alternativ tillgängliga. Definitivt. Det är viktigt att hitta en kudde som passar våra individuella behov och preferenser. Jag håller med. Komfort och funktionalitet är viktiga faktorer att tänka på. Har du tittat på några specifika märken eller typer av kuddar? Ja, jag har gjort en del forskning. Det finns organiska kuddar gjorda av naturmaterial. Det låter intressant. Det är fantastiskt att ha miljövänliga alternativ. Absolut. Det är viktigt att vara medveten om vår påverkan på miljön. Jag har också funderat på kuddar med olika absorptionsnivåer. Det är en bra poäng. Det är viktigt att välja en dyna som ger rätt skyddsnivå. Vissa kuddar erbjuder också extra funktioner som luktkontroll och fukttransporterande. Det låter som stora extra fördelar. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för oss. Exakt. Det är ett personligt val, och allas preferenser kan variera. Har du läst några recensioner eller rekommendationer för specifika kuddar? Ja, jag har kollat in recensioner online för att få en bättre uppfattning om människors upplevelser. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att höra andras åsikter kan vara till hjälp för att fatta ett beslut. Det är också värt att överväga pris och valuta för pengarna. Det är sant. Vi vill hitta en dyna som erbjuder god kvalitet till ett rimligt pris. Och låt oss inte glömma bekvämligheten. Kuddar som är lätta att bära och kassera är också viktiga. Absolut.
Bärbarhet och diskrethet är faktorer att tänka på. Väl, det verkar som om vi båda har några alternativ att utforska ytterligare. Definitivt. Det är en process för att hitta rätt passform för våra behov. Jag är glad att vi hade den här diskussionen. Det är alltid bra att utbyta idéer och insikter. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att göra välgrundade val. Låt oss fortsätta vår forskning och hitta de perfekta kuddarna för oss själva. Låter som en plan, John. Här är för att hitta de bästa alternativen för vår komfort och välbefinnande. Skål för det, Anna. Låt oss se till att vi tar hand om oss själva på alla möjliga sätt. Lektion 9. Färska och kvalitetsprodukter. Hej Anna. Har du lagt märke till hur kvaliteten och färskheten på produkterna kan variera? Hej John. Ja, det är definitivt något att tänka på när det handlar frukt och grönsaker. Absolut. Det är viktigt att välja produkter som är färska och av hög kvalitet. Jag håller med. Färska produkter smakar inte bara bättre utan ger också mer näringsämnen. Ett sätt att säkerställa färskhet är att handla på lokala bondemarknader. Det är en bra idé. Lokala marknader erbjuder ofta nyskördade produkter. Dessutom kan du prata direkt med bönderna och fråga dem om deras odlingsmetoder. Det är en bestämd fördel. Det gör att vi får en bättre förståelse för var vår mat kommer ifrån. Ett annat alternativ är att odla våra egna frukter och grönsaker om vi har utrymme. Det är sant. Hemodlade produkter kan vara otroligt färska och givande. Vi kan börja med enkla örter eller små grönsaker även om vi inte har en stor trädgård. Det är ett bra sätt att få tillgång till färska ingredienser precis utanför dörren. När vi köper produkter från livsmedelsbutiker kan vi leta efter tecken på friskhet. Ja, vi bör kontrollera fasthet, livfulla färger och undvika synliga tecken på förstörelse. Det är också bra att veta vilka frukter och grönsaker som är i säsong. Säsongsprodukter tenderar att vara mer smakrika och ha ett högre näringsvärde. Exakt. Vi kan planera våra måltider runt vad som är i säsong för att njuta av bästa kvalitet. Ett annat tips är att lagra produkterna ordentligt för att bibehålla sin färskhet. Det är en viktig punkt. Olika frukter och grönsaker kräver olika lagringsmetoder. Vissa måste förvaras i kylskåpet, medan andra bäst hålls vid rumstemperatur. Och det är alltid en bra idé att konsumera de mest lättfördärvliga föremålen först. Absolut. På så sätt kan vi förhindra avfall och njuta av de färskaste råvarorna. Sammantaget, genom att vara uppmärksamma på friskhet och kvalitet, kan vi göra hälsosammare val. Det är sant. Färska och högkvalitativa produkter är avgörande för en välbalanserad kost. Låt oss göra det till en vana att prioritera färskhet när vi väljer våra frukter och grönsaker. Lektion 10. Planera resan. Hej Anna, jag hörde talas om denna fantastiska destination.
Det låter spännande. Hur kan vi planera vår resa dit? Hej John! Det är spännande. Låt oss först bestämma datum för vår resa. Bra poäng. Vi bör kolla våra scheman och se när vi båda har ledigt. När vi har datumen kan vi börja leta efter flyg eller andra transportsätt. Rätt. Det är viktigt att jämföra priser och hitta det bekvämaste alternativet. Vi bör också överväga resans varaktighet och hur mycket tid vi har att utforska. Absolut. Vi vill se till att vi har tillräckligt med tid för att se alla höjdpunkter. Att undersöka destinationen är nyckeln. Vi kan ta reda på om attraktioner och aktiviteter som du måste besöka. Det är sant. Vi kan läsa resebloggar, titta på videor och samla rekommendationer. Det är också bra att kontrollera det lokala vädret och packa därefter. Definitivt. Vi vill vara beredda på klimatet och alla specifika aktiviteter vi planerar att göra. Att hitta lämpliga boenden är ett annat viktigt steg. Ja, vi kan leta efter hotell, vandrarhem eller till och med överväga att hyra en lägenhet eller hus. Det är en bra idé om att läsa recensioner och kontrollera platsen och bekvämligheterna. Vi bör också tänka på transport inom destinationen. Det stämmer. Vi kan undersöka alternativ för kollektivtrafik eller överväga att hyra en bil. Att planera vår dagliga resplan kan göra vår resa mer organiserad och effektiv. Ja, vi kan göra en lista över de platser vi vill besöka varje dag och planera rutterna. Det är också viktigt att budgetera för vår resa och hålla reda på våra utgifter. Absolut. Vi kan ställa in en daglig budget för mat, aktiviteter och souvenirer. Vi kan också leta efter rabatter eller erbjudanden som kan vara tillgängliga för attraktioner eller restauranger. Lektion 11. Fördelarna med traditionella annonser. Hej Anna! Har du någonsin tänkt på fördelarna med traditionella annonser i dagens digitala värld? Hej John! Det är ett intressant ämne. Traditionella annonser har fortfarande sina fördelar. Absolut. Även med ökningen av onlineannonsering kan traditionella annonser nå en bred publik. Det är sant. TV-reklam, skyltar och tryckta annonser kan fortfarande fånga människors uppmärksamhet. Traditionella annonser har ofta en fysisk närvaro, vilket gör det minnesvärda och effektfulla. Ja, att se en annons i en tidning eller på en skylt kan lämna ett bestående intryck. Traditionella annonser kan också rikta sig effektivt till specifika lokala målgrupper. Det är en bra poäng. Lokala tidningar eller radiostationer kan nå ett specifikt samhälle. En annan fördel är att traditionella annonser kan vara mindre påträngande jämfört med pop-up-fönster online. Definitivt. Människor kan engagera sig i traditionella annonser frivilligt snarare än att bli avbrutna. Traditionella annonser kan också skapa en känsla av förtroende och trovärdighet. Ja, att se ett välbekant varumärke i en tryckt annons eller på TV kan bygga förtroende hos konsumenterna.
Traditionella annonser kan vara mer engagerande för viss demografi, som äldre generationer. Det är sant. Vissa människor föredrar fortfarande den taktila upplevelsen av att läsa en tidning eller tidning. Traditionella annonser kan också vara ett bra komplement till digitala marknadsföringsstrategier. Absolut. En väl avrundad marknadsföringskampanj innehåller ofta både traditionella och digitala element. Traditionella annonser kan vara fördelaktiga för företag som riktar sig till en specifik nisch eller lokal marknad. Ja, det gör att de kan ansluta till sin målgrupp på en mer personlig nivå. Dessutom kan traditionella annonser ha en längre livslängd. Människor kan hålla tidskrifter eller tidningar längre än de behåller digitala annonser. Det är en bra poäng. Traditionella annonser kan ha en varaktig närvaro i människors hem eller arbetsplatser. Det är dock viktigt för företag att analysera sin målgrupp och välja rätt mix av reklamkanaler. Absolut. Att förstå målgruppens preferenser och vanor är nyckeln. I slutändan kan en kombination av traditionella och digitala annonser maximera ett företags räckvidd och effekt. Exakt. Det handlar om att hitta rätt balans och använda olika reklammedier effektivt. Så även i den digitala tidsåldern har traditionella annonser fortfarande sina fördelar och spelar en viktig roll i marknadsföringen. Definitivt. De erbjuder unika fördelar som inte bör förbises. Det är fascinerande hur reklamlandskapet fortsätter att utvecklas, eller hur? Absolut. Den ständigt föränderliga dynamiken håller marknadsföringsområdet spännande och fullt av möjligheter. Verkligen. Anna, låt oss vara öppna för nya möjligheter och strategier samtidigt som vi uppskattar fördelarna med traditionella annonser. Lektion 12. Uppsägningsklausuler i kontrakt. Hej Anna, har du någonsin övervägt att inkludera uppsägningsklausuler i kontrakt? Hej John. Absolut. Uppsägningsklausuler kan ge tydlighet och skydd för båda parter. Det är sant. De beskriver villkoren för att ett kontrakt kan sägas upp. Uppsägningsklausuler kan ange varje parts rättigheter och skyldigheter vid uppsägning. Exakt. De kan hjälpa till att undvika tvister och ge en tydlig väg framåt. Uppsägningsklausuler kan också innehålla uppsägningstid för att möjliggöra en ordnad uppsägningsprocess. Det är viktigt. Det ger båda parter tid att anpassa sig och vidta nödvändiga arrangemang. Uppsägningsklausuler kan hantera situationer där en part bryter mot avtalet. Ja, de kan beskriva konsekvenserna och åtgärderna i händelse av ett brott. De kan också ange omständigheter utanför endera partens kontroll, som force majeure-händelser. Rätt. Force majeure-klausuler kan skydda parter från skulder under oförutsedda omständigheter. Uppsägningsklausuler kan också ta itu med situationer där kontraktet blir omöjligt att uppfylla. Absolut. De kan ge en väg ut om vissa förhållanden gör prestanda omöjlig.
Uppsägningsklausuler kan också ta itu med frågor som utebliven betalning eller bristande utförande av endera parten. Det är sant. De kan fastställa konsekvenser för sådana situationer. Uppsägningsklausuler kan erbjuda flexibilitet genom att inkludera villkor för tidig uppsägning eller förnyelse. Ja, de kan erbjuda alternativ om båda parter är överens om att säga upp eller förlänga kontraktet. De kan också ta itu med situationer där en part vill säga upp för enkelhets skull. Det är viktigt. Det möjliggör uppsägning utan att bryta kontraktet. Uppsägningsklausuler kan variera beroende på kontraktets art och komplexitet. Absolut. De bör anpassas till de specifika behoven och riskerna med varje avtal. Det är viktigt att noggrant granska och förhandla om uppsägningsklausuler innan du undertecknar ett kontrakt. Ja, att söka juridisk rådgivning kan hjälpa till att säkerställa att klausulerna är rättvisa och skyddar båda parternas intressen. Det är också viktigt att kommunicera öppet och diskutera uppsägningsvillkor under avtalsförhandlingar. Det är sant. Tydlig kommunikation kan hjälpa till att förhindra missförstånd och anpassa förväntningarna. I slutändan kan uppsägningsklausuler ge en känsla av säkerhet och underlätta en smidig utgång om det behövs. Definitivt. De kan hjälpa parter att skilja sig i godo och minimera potentiella konflikter. Det är viktigt att närma sig uppsägning av kontrakt med professionalism och respekt för de överenskomna villkoren. Absolut. Anna. Uppsägningsklausuler kan bidra till en sund och transparent affärsmiljö. Håller med, John. Låt oss alltid prioritera tydliga och rättvisa uppsägningsklausuler i våra kontrakt. Absolut. Anna. De fungerar som skyddsåtgärder och säkerställer en solid grund för affärsrelationer. Lektion 13. Spännande nya smartphones. Hej Anna. Har du sett de nya smartphonesna i butiken? De ser fantastiska ut. Hej John. Ja, jag märkte dem. Designen är snygg och modern. Absolut. Och skärmkvaliteten är otrolig. Färgerna är så levande. Jag håller med. De högupplösta skärmarna gör att allt ser så skarpt och tydligt ut. Har du lagt märke till de avancerade kamerafunktionerna? De kan fånga fantastiska foton och videor. Ja, kameratekniken har förbättrats så mycket. Det är imponerande vad dessa smartphones kan göra. Och de har kraftfulla processorer som gör telefonerna snabba och effektiva. Det är sant. Prestandan är förstklassig, vilket möjliggör smidig multitasking och spel. Jag hörde också att batteriets livslängd har förbättrats. De kan hålla i timmar på en enda laddning. Det är en bra funktion. Det är frustrerande när din telefon dör snabbt, särskilt när du är ute och går. Absolut. Och dessa nya smartphones stöder också snabbladdning, så att du snabbt kan komma tillbaka till att använda dem. Det är bekvämt. Snabbladdning sparar tid och säkerställer att du inte sitter fast och väntar på att din telefon ska laddas.
En annan spännande funktion är de förbättrade säkerhetsalternativen. Vissa smartphones har nu ansiktsigenkänning eller fingeravtryckssensorer. Ja, dessa säkerhetsåtgärder ger sinnesfrid, med vetskap om att vår personliga information är skyddad. Och har du sett lagringskapaciteten? Dessa nya smartphones erbjuder gott om utrymme för alla våra filer, foton och appar. Det är fantastiskt att höra. Att ta slut på lagring kan vara ett krångel, så att ha mer utrymme är definitivt ett plus. Jag märkte också att vissa av dessa smartphones har vatten- och dammbeständighet. De tål oavsiktliga spill eller droppar. Det är en användbar funktion, särskilt för oss som är lite klumpiga med våra telefoner. Absolut. Det ger hållbarhet och säkerställer att telefonerna klarar vardagen. Jag har också hört att dessa smartphones kommer med avancerade AI-funktioner. De kan hjälpa oss med olika uppgifter. Ja, AI-integration blir allt vanligare. Det är fascinerande att se hur våra telefoner kan anpassa sig och lära av vårt beteende. Definitivt. Det är som att ha en personlig assistent i fickorna. Alternativen för anpassning är också imponerande. Från bakgrundsbilder till teman kan användare göra sina smartphones unika. Det är en rolig aspekt. Det gör att vi kan uttrycka vår individualitet och anpassa våra enheter. Sammantaget erbjuder dessa nya smartphones ett brett utbud av funktioner och förbättringar som tillgodoser våra behov och preferenser. Det är sant. Framstegen inom smarttelefonteknik fortsätter att förbättra våra dagliga liv. Så, har du funderat på att skaffa en av dessa nya smartphones? Jag är definitivt frestad. De har så mycket att erbjuda. Jag kanske måste besöka butiken igen och titta närmare. Samma här, Anna. Låt oss utforska möjligheterna och se vilken som passar oss bäst. Lektion 14. Bygga förtroende i relationer. Hej Anna. Har du några tips om hur man skapar förtroende för relationer? Hej John. Förtroende är viktigt i alla relationer. Ett viktigt tips är att vara pålitlig och följa upp dina åtaganden. Det är vettigt. Att hålla våra löften visar att vi kan lita på att vi uppfyller våra skyldigheter. Absolut. Ett annat tips är att vara öppen och ärlig i din kommunikation. Öppenhet hjälper till att bygga förtroende och undviker missförstånd. Jag håller med. Att vara uppriktig om våra tankar och känslor skapar en grund för förtroende och äkthet. Det är också viktigt att lyssna aktivt. Visa genuint intresse för vad den andra personen har att säga och validera sina känslor. Aktivt lyssnande visar att vi värdesätter den andras perspektiv och hjälper till att främja förtroende och förståelse. Ett annat tips är att respektera gränser. Det är viktigt att respektera de gränser som den andra personen sätter och inte driva den bortom deras komfortzon. Att respektera gränser visar att vi bryr oss om den andras välbefinnande och främjar en känsla av förtroende och säkerhet. Förtroende byggs också genom konsekvens. Att vara konsekvent i våra ord och handlingar hjälper till att skapa en känsla av tillförlitlighet.
Konsistens skapar en förutsägbar miljö där den andra personen känner sig trygg och kan lita på vårt beteende. Förtroende är en tvåvägsgata. Det är viktigt att lita på andra också. Ge dem fördel av tvivlet tills motsatsen bevisats. Det är en bra poäng. Att lita på andra möjliggör initialt utveckling av ömsesidigt förtroende och stärker relationen. Att bygga förtroende tar tid, så tålamod är nyckeln. Det är viktigt att låta förtroendet växa naturligt och inte skynda på processen. Tålamod tillåter förhållandet att utvecklas i sin egen takt och säkerställer att en solid grund för förtroende etableras. Slutligen, be om ursäkt och gottgöra när du gör ett misstag. Att ta ansvar visar att du värdesätter förhållandet och är engagerad i att tjäna förtroende. Att be om ursäkt och göra ändringar visar ödmjukhet och en vilja att reparera eventuella skador som orsakas, vilket stärker förtroendet. Förtroende är en värdefull gåva i alla förhållanden. Det kräver ansträngning, konsekvens och ömsesidig respekt för att etablera och upprätthålla. Absolut. Anna. Förtroende utgör grunden för starka och hälsosamma relationer, så att de kan trivas och växa. Låt oss komma ihåg dessa tips och fortsätta att bygga förtroende för våra relationer, John. Det är en livslång resa värd att investera i. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss odla förtroende och vårda de kontakter vi har. Det är grunden för meningsfulla relationer. Verkligen. John. Förtroende berikar våra liv och ger djup till våra interaktioner. Låt oss omfamna det helhjärtat. Bra sagt, Anna. Här är att bygga förtroende och främja djupa, varaktiga relationer som ger oss glädje och uppfyllelse. Lektion 15. Stig upp och skina. Hej Anna. Lyckades du vakna tidigt idag? God morgon. Hallå där. Ja, jag vaknade med soluppgången. Det är ett så uppfriskande sätt att börja dagen på. Det är jättebra. Jag tycker alltid att det är svårt att vakna tidigt, men jag vet att det sätter en positiv ton för dagen. Absolut. Att börja dagen tidigt gör att vi kan ha mer tid för oss själva och utföra uppgifter innan liv och rörelse börjar. Jag håller med. Det är en lugn tid att fokusera på personlig tillväxt, oavsett om det är att träna, meditera eller läsa. På tal om läsning, har du några bokrekommendationer för personlig utveckling? Definitivt. Atomic Habits av James Clear är ett utmärkt val. Det erbjuder praktiska strategier för att bygga goda vanor och bryta dåliga. Det låter spännande. Jag lägger till den i min läslista. Några andra rekommendationer? The Power of Now av Eckhart Tolle är en transformativ läsning. Den utforskar vikten av att leva i nuet och hitta inre frid. Jag har hört bra saker om den boken. Jag ska se till att läsa den. Tack för förslaget, John. Du är välkommen, Anna. Jag är säker på att du kommer att hitta det insiktsfullt. Låt oss prata om morgonrutiner. Har du några ritualer som hjälper dig att börja dagen på en positiv ton? Absolut. Jag gillar att börja med lite lätt stretching och några minuters meditation. Det hjälper mig att rensa mitt sinne och ställa in mina avsikter för dagen.
Det låter som ett fredligt sätt att centrera dig själv. Jag borde inkludera lite stretching i min rutin också. Det är värt ett försök, John. Sträckning kan hjälpa till att väcka din kropp och öka flexibiliteten. Jag kommer definitivt att ge det en chans. Har du några tips för att hålla dig motiverad och produktiv hela dagen? Ett tips är att dela upp uppgifter i mindre, hanterbara bitar. Det hjälper till att förhindra överväldigande och möjliggör en känsla av prestation när du slutför varje steg. Det är ett bra förslag. Att dela upp uppgifter i mindre delar gör det mer tillgängliga och mindre skrämmande. Ett annat tips är att prioritera dina uppgifter baserat på vikt och brådska. Det hjälper dig att hålla fokus och se till att du arbetar med det som verkligen betyder något. Prioritering är nyckeln. Det hjälper oss att fördela vår tid och energi effektivt. Jag kommer att ha det i åtanke. Slutligen är det viktigt att ta regelbundna pauser och ladda. Att gå bort från jobbet i några minuter kan öka produktiviteten och förhindra utbrändhet. Jag håller med. Pauser hjälper till att uppdatera våra sinnen och förhindra trötthet. Det är viktigt att hitta rätt balans mellan arbete och vila. Absolut, John. Genom att implementera dessa strategier kan vi få ut det mesta av våra morgnar och förbereda oss för framgång under hela dagen. Verkligen. Anna, låt oss omfamna de tidiga morgnarna och göra dem till en tid av tillväxt, produktivitet och egenvård. Jag kunde inte hålla med mer, John. Här är för att ta vara på dagen och få ut det mesta av våra morgnar. Skål för det, Anna. Låt oss stiga upp och lysa, redo att erövra vad dagen än ger oss. Lektion 16. Nätverksmöjligheter. Hej Anna, har du någonsin funderat på att delta i mässor och nätverksevenemang? Hej John. Ja, jag tror att de kan vara stora möjligheter att utöka professionella kontakter och lära sig om branschtrender. Absolut. Mässor samlar ofta experter och företag från olika sektorer, vilket ger värdefulla insikter och nätverksmöjligheter. Det är en chans att träffa likasinnade proffs och utbyta idéer som kan leda till potentiella samarbeten eller partnerskap. Det är sant. Genom att delta i dessa evenemang kan vi bygga ett starkt professionellt nätverk, vilket kan vara fördelaktigt för karriärtillväxt. Nätverksevenemang erbjuder också chansen att lära av branschledare genom seminarier och paneldiskussioner. Ja, att lyssna på erfarna proffs kan ge värdefull kunskap och inspiration för våra egna professionella resor. Det är viktigt att närma sig dessa händelser med en positiv attityd och vara öppen för att träffa nya människor. Absolut. Att vara tillgänglig och delta i konversationer kan hjälpa till att skapa meningsfulla kontakter. Och glöm inte att ta med dina visitkort. De är ett praktiskt sätt att utbyta kontaktinformation och göra ett bestående intryck. Bra poäng, Anna. Att ha ett väldesignat visitkort kan lämna ett professionellt och minnesvärt intryck. Dessutom är det bra att förbereda en elevator-pitch för att presentera dig själv och ditt arbete kortfattat. Det är viktigt. En övertygande hisspitch kan väcka intresse och göra ett bestående intryck på potentiella anslutningar.
Ett annat tips är att följa upp de människor du träffar efter evenemanget. Att skicka ett personligt meddelande eller ansluta på LinkedIn kan hjälpa till att vårda relationen. Uppföljning är avgörande. Det visar ditt genuina intresse för att upprätthålla anslutningen och kan leda till framtida möjligheter. Absolut. Nätverk är en pågående process, så det är viktigt att vara engagerad och vårda de relationer du bygger. Nätverk behöver inte begränsas till personliga evenemang. Onlineplattformar och sociala medier kan också vara värdefulla verktyg för att utöka ditt professionella nätverk. Det är sant, John. Virtuellt nätverk har blivit allt populärare och gör att vi kan få kontakt med proffs över hela världen. Det är viktigt att hitta en balans mellan att delta i fysiska och virtuella nätverksevenemang för att maximera våra möjligheter. Definitivt. Att utforska en blandning av båda kan bredda vår räckvidd och öppna dörrar till nya möjligheter. Bra sagt, Anna. Att delta i mässor och nätverksevenemang är ett proaktivt sätt att utöka våra professionella horisonter och skapa värdefulla kontakter. Absolut, John. Genom att utnyttja dessa möjligheter kan vi förbättra vår professionella tillväxt och skapa ett starkt nätverk av stöd. Låt oss prioritera att söka efter dessa händelser och få ut det mesta av nätverksmöjligheterna som kommer vår väg. Jag kunde inte hålla med mer, John. Här är att gå utanför våra komfortzoner och låsa upp nya dörrar genom nätverk. Skål för det, Anna. Låt oss omfamna kraften i nätverk och utnyttja den för att uppnå våra professionella ambitioner.